Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video så ska jag göra någonting som jag gör ganska sällan. Jag ska nämligen måla med vattenfärger. Så idag så ska ni få följa med när jag målar den här. Och vissa av er känner kanske igen den här från min vlogg. Jag gjorde ju nämligen skissen när jag var hos Matilda i Göteborg. Och om ni har missat min vlogg så lägger jag den här uppe i i-et. Kanske den sidan. Men nu så ska jag sluta snacka och så kör vi igång med videon. Hej, voiceover Malin här. Som ni kanske förstår så spelade jag in den här videon i somras och den skulle ha släppts för länge sedan. Men jag har haft lite problem med min scanner så det är därför jag varit borta från YouTube och Instagram ett tag. Hur som helst så är målningen inspirerad av ett foto av modellen Nyan som jag hittade på Instagram och jag har länkat den bilden här nere i beskrivningen.